Daniel Tigers kvarter. Någon har haft sönder det. Vänta, Madalina. Sprickan betyder att ankungen försöker komma ut ur ägget. Just det, ho. Ankungen försöker komma ut ur ägget. Det kallas att det kläcks. Ska ankbebisen kläckas ut ur ägget? Just det. Så nu är det bara att vänta. Åh nej. Vänta igen. Ja, men om vi orkar vänta en stund kommer vi få se när en ankunge kläcks ur sitt ägg. Att få se en ankugge som kläcks, det vore grymt schysst. Det är jobbigt att vänta. Jättejobbigt att vänta, miau, miau. Kungligt jobbigt att vänta. Vad kan vi göra medan vi väntar? Väntar du, lek något kul, sjung eller fantisera något. Väntar du, lek något kul, sjung eller fantisera något. Vad säger ni om att köra kvackleken en gång medan vi väntar? Ja! Okej. Ett. Kvack! Kvacka med nu. Okej. Två. Kvack, kvack, kvack. Tre. Kvack, kvack, kvack. Fyra. Kvack, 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 kvack. Fem. Kvack, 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 kvack. Okej. Titta på ägget nu. Inget händer. Mer väntan. Kolla, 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 kolla ägget! Nej, det slutade. Mer väntan. Men jag har en idé. Vi kan testa att sjunga, så kanske tiden går fortare. Daniel Tiger hade en gård. Ian, Ian, lej. Och på den gården var det bebisankor. Ian, Ian, lej. Det var kvack, kvack här, det var kvack, kvack där. Här kvack, där kvack, här var det kvack, kvack. Daniel Tiger hade en gård. Ian, Ian, lej. Ian, Ian, lej. Kolla! Nej, det var inget. Mer väntan. Kolla! Wow! Nu kläcks ankbebisen ur sitt ägg. Nu kläcks ankbebisen! Shh! Ankbebisen behöver lugn och ro. Nu kläcks den! Nu kläcks den! Hej lilla ankbebisen! Gaffel, servett, ketchup, salt. Glöm inget nu. För nu är det dags att hålla för ögonen. Håll för ögonen du med. Okej, nu får ni titta. Så, vad är det för något som fattas? Ja, vad fattas? Ketchupen! Ketchupen är borta! Ja, du hade rätt. Det var ketchupen som fattades. Din tur. Okej. Kom ihåg allting som står framme på bordet. Och nu, håll för ögonen. Okej, nu får ni titta. Vad är det som fattas? Miau, miau. Saltet! Du hade rätt. Saltet var borta. Hejsan, jag är Madame Salt. Hur står det till, herr Ketchup? Bra, tack. Jag väntar på att bli hälld på någons mat. Jag med. Väntar och väntar på att hamna på någons mat. Pappa, ursäkta. Kommer maten snart? Inte riktigt än, Daniel. Vi får vänta en liten stund till. Vänta och vänta. Tänk om saltet och ketchupen kunde leka med oss på riktigt. Ja! Nu fick jag en idé. Om vi leker en låtsaslek kanske det går lättare att vänta. Vill du leka en låtsaslek med mig? Vi kan låtsas att sakerna på bordet kan leka med oss. Kom och se vår middagsplan. Jag är gaffeln som bär mat upp till din mun ifrån ditt fat. Jag är kniven för varje rätt. Lagom stor munsbit skär jag lätt.
torka mun med oss. Jag i skeden, jag tar ett lass av soppa och sås och smaskig glass. Använd oss när det är mat. Vi ger vår middagsshow här vid bordet. När du fyllt ditt fat. Visst var det grymt kul. Varsågoda, er mat. Oj, vad fort tiden verkar gå när man låtsas mat. Grönsakssoppa till mamma och pappa Tiger. Tack så mycket, prins Tisdag. Och grillad fisk med spenat till Henrietta. Tack så hemskt mycket. Kyckling med broccoli åt Daniel. Tack så hemskt mycket. Nam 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 som smakar mums mums mumsigt. Här har vi spaghetti med köttbullar åt Kattis. Ja, mums, vad gott. Det här doftar verkligen jättegott. Jättegott. Okej. Vi kan ha den här som våran segelbåt. Men vad ska vi ta att paddla båten med? De där! Gå ombord, farfar! Aj, aj, kapten! Plask, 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 plask. Ha, Romeo! Plask, plask, plask. Det var väldigt vad det blåser här ute på oceanen. Var försiktig så du inte råkar ramla över bord. Flask! Det är kul att vara till sjöss. Men visst vore det kul att vara på det riktiga havet? Ja, jag kom på en bra idé. Vill du leka en låtsaslek med mig? Vi kan väl låtsas att vi är riktiga sjömän. Ohoj! Det är underbart att få gå ut på böljan blå. Makligt gunga på en ljummen båt. Det är modigt gjort, för havet är så stort. Och det kan bli tal om ibland att se en val. Och på egen risk har det med en fisk. Oj! Vad underbart att få. Vi korsangrar ett hälsa på. Och makligt guppa fram med en ljummen båt. Ute på böljan blå. Visst var det grymt kul? Oj, titta där ute på havet. Jag tror jag ser något rakt föröver. Är det en val? Just det, en jättestor Danielval. Danielvalen slukar mig. Ja, och du ska få följa med mig till taxerdagen. Åh, vännen. Jag önskar att jag kunde följa med er, men jag kan inte. Jag vet, jag vet. Du, ligg ner. Jag skulle vilja visa dig något viktigt. Titta upp i himlen. Ser du det som jag ser? Vad? Djuren där. Är det riktiga djur? På himlen? Nej, det är inte riktiga djur. Det är molndjur. Leta efter molndjur med mig. Där är en elefant! Ja, nu ser jag. Kan du se några fler molndjur någonstans? Titta! En val! En farfarval! Tack du för allting som du gör. Hallå, hej på er. Tjingelichang. Hej, ni spelade helt tigertoppen. Tack du. Mamma och pappa lärde mig spela cymbaler nu. Till taxidagskalaset. Jag gillar att spela cymbal. Madelina har övat sig på att spela cymbal hela dagen. Japp, mamma och pappa hjälpte mig. Nu går jag ihåg. Jag har gjort varsitt tackord åt er två! Tack ni två för allting som ni gör. Och tack ni två för att jag får spela jättestark. Varsågod, min musikaliska lilla flicka. Kan ni hjälpa mig hänga upp tackorten i trädet? Jajamän! Wow! Daniel, vill du hänga med oss och hänga upp dina kort? Nej, tack.
Okej. Jag är inte färdig än. Ska jag skriva tackord till Madelina för att hon spelar musik? Hej! Oj, det är blåsigt. Det är väldigt blåsigt. Hur stor är det? Alla tackord, de blåser iväg. Ni är inte bra. Tackorden, allihopa flyger iväg. Ja, prins onsdag. Ger er tackkort en kunglig befallning att komma tillbaka. Mjau, kom tillbaka. Har du en ringklocka? Nej, du måste få något som du vill ha. Då blir det expressutdelning och då kommer jag. Och de brevbärare, och du har alla tackkort. Jajamensan. Jag fick se alla tackkort där på marken och då samlade jag upp dem i min kära cykelväska för att göra en expressutdelning. Expressutdelning? Ja! Underbart! Verkligen utmärkt! Och nu kan jag göra vad jag gör bäst, att fylla ut post. Tackkort! Tackkort! Nu vet jag! Jag vet vem jag ska göra ett tackkort till! Kan du gissa? Snart får du se! Det här tackkortet är till dig, Daniel Tiger. Åh, tack så jättemycket. Och här kommer tackkort som är till dig. Ett tackkort till mig? Men jag delar ju ut tackkorten, jag brukar inte få dem. Men nu får du ett kort av mig. Tack du för all post du delar ut. Tack du, du gav Dan ett lyckligt slut. Varsågod, det var så lite så. Och tack ska du ha för att du gjorde mig så glad. Varsågod. Okej, Daniel. Rösta, har du tänkt rösta, ut vad rösta. Du vill rösta på? Tänk först och väl sen. Ja, jag har tänkt på saken. Och jag vill åka fort, fort, fort. Så jag röstar på kana. Men vad bra att du har bestämt dig. För nu är det din tur att rösta. Din tur. Schysst. Tack så mycket. Det är som att gå in i ett litet rum. Dörren är en gardin som man öppnar och stänger. Och det är väldigt tyst här inne. Ja, verkligen. En bra plats för att tänka innan man väljer. Men hur gör man nu då? Man markerar rutan bredvid det man vill välja. Gungan eller kanan. Vilken av dem vill du rösta på? Tänk först och välj sen. Jag väljer att rösta på kanan. Okej, gör en bock i rutan bredvid kanan för att rösta på den. Okej, nu lägger jag min röst i lådan. Sen kommer rösterna bli räknade och saken som har fått flest röster vinner. Var hälsade, var kungligt hälsade. Härmed förklarar jag att det är dags att räkna rösterna. Först räknar vi hur många som röstar på en kana. En, två. Det är två röster för en kana. Nu räknar vi hur många som har röstat på gungor. En, två, tre. Det är tre som röstar på gungor. Gungor fick flest röster. Gungorna vinner! Vi vann! Ja! Hoho! Gungorna vann. Får vi gungor då? Ja. Får vi ingen kana? Nej, tyvärr. Jag vill ha en kana. Jag känner mig besviken. Hade du också röstat på en rutschkana? Ja. Det är jobbigt när man inte får som man vill. Ja, det är det! Kan ni komma på något som är bra med gungorna? Inte än. Nej, inget. Men kanske om en stund. Jag kommer här med en leverans. En gungställning till ett stedplats. Något du måste få, är det något som du vill ha? Då blir det expressutdelning, ja då kommer jag. Med expressutdelning, ja med expressutdelning. Jag levererar till dig. Vad många gungor! Hoho! Tjoho! Det blir rätt kul om vi alla kan gunga tillsammans. Det blir kul om vi gungar tillsammans. Det är ju något som är bra med gungorna. Kom nu! Det här är kul! Högre! Högre! Alla säger... Jag har en spännande nyhet.
Vi kommer få ett husdjur som ska bo i vårt klassrum. Nej, alla ja, husdjur. Ja, toppsängalöpsen. Häftigt. Vi kan antingen få trumvirvel, tack. En sköldpadda eller en kanin. Jag vill ha en sköldpadda. Ja, en sköldpadda. En kanin. Vänta nu, vänta. En sköldpadda och en kanin är väldigt olika. Därför gör vi så här. Vad är det första vi gör? Tänk först och väl sen. Precis som vi gjorde med Mellis. Vi kan väl ha en kanin och en sköldpadda? Nej, vi kan bara få ett djur. Varför? För att det är mycket jobb med att ta hand om ett djur. Två djur blir för jobbigt. Men då blir det så att alla inte får det de vill ha. Precis som vi är Mellis. Så blir det, eller hur? Ja, om ni vill olika. En kanin eller en sköldpadda? Jag vet inte vilket jag ska välja. Det här är ett svårt val. Nu gör vi så här. Vi tar reda på mer om kaniner och sköldpaddor. Titta i de här böckerna och försök tänka igenom vad ni vill rösta på. Och så kan ni leka med gossekaninen och med gosse-sköldpaddan. Vill du veta mer om kaniner och sköldpaddor? Då finns det en bok om det. Hoho! Jag gillar sköldpaddan. Jag väljer sköldpaddan. För de kan dra in huvudet i skalet. Så här. Jag är sköldpadda. Tittelitut! Jag också! Jag är en sköldpadda. Tittelitut! Jag gillar kaninens päls för att den är så len och mjuk och skön. Hej lilla kaninen. Jag gillar kaniner. Hopp, hopp, hopp! Att hoppa är kul! Hopp, hopp! Hopp eller hopp, hopp, hopp. Jaha, det ser ut som alla leker. Och tänker på vilka djur klassen ska ha som husdjur. Tänk först och väl sen. Tänk först och väl sen. Jag vet inte vad jag helst vill ha. Sköldpadda eller kanin? Kanin eller sköldpadda? Men tänk efter hur det skulle vara att sköta om de här djuren. Alla måste turas om och mata. Vad äter kaninen för något då? Vet du det? Hoho! Här står att kaninen äter morötter. Jag kan hjälpa till att mata dem med morötter. Ät upp nu, herr kanin. Hoho! Vad vill sköldpaddor ha? De äter sallad. Hoho! Det är mycket jobb med att sköta om ett djur. Det måste allihop hjälpas åt med. Vad måste man göra mer för något? Ja, kaninen måste man borsta. Om man är tvungen att rengöra buren åt båda två. Sköldpaddan vill simma, så man måste alltid se till så den har rent badvatten. Vill sköldpaddan simma? Ja, det vill den. Oh. Vi börjar med att skölja av paprikan. Sen tar vi en kniv och skär den i bitar. Men du, Kattis, skulle du vilja smaka först? Man måste smaka på något för att se om det är gott. Man måste smaka på något för att se om det är gott. Okej, jag smakar. Den var god, knaprig och söt. Mjau, mjau. Jag gillar paprika. Jag smakar på alla paprikor nu. Gul paprika, orange paprika och grön. För nu är paprika min nya älsklingsgrönsak. Får jag smaka på en körsbärstomat också? Ja visst. Jag gillar såna små körsbärstomater också. Ska du inte passa på att smaka på en morot? Jag tror morötter är för hårda för mig. Du måste inte tycka om allting. Men var stolt över att du vågade smaka på alla grönsaker. Just det. Jag smakade. Jag är bra. Ja. Vad sägs om att göra en stor grönsakssallad till Mellis? Och massor med paprika vill jag ha. Grönsaker är goda. Ja! Ja! Man kan ta en liten bit sån här och en liten bit sån där. Och lite av det här och sen lite av det där. Eller täta tomater. Om vill jag mumsa på. Man måste smaka på något för att se om det går. När jag väl vågade testa var pappa.
Afrika är det bästa. Smaka på jordgubbar för det är jätte, jätte. Man måste smaka på något för att se om det är gott. Gott. Man kan ta en liten bit som här och en liten bit som där. Och lite av det här och sen lite av det där. Man måste smaka på något för att se om det är gott. Gott. Man måste smaka på något för det kan vara gott. Så gott. Ursäkta, orkar du dina morötter? För de är jättegoda. Du kan få mina morötter. Jag kan byta dem mot dina paprikor. Är det någon mer som inte vill ha sin paprika? De är mumsiga i magen. Imorgon ska jag smaka på paprikamacka, paprikaspagetti och paprikapizza. Jag gillar att prova ny mat. Hallå, hallå, där inne. Hej. Nå, hur är det med min äventyrstiger nu då? Grymt bra! Pappa var ett pajasmonster och jag hittade honom. Ett pajasmonster? Det var nog nyttigt. Pappa hittade på det. Ja, det låter kul. Vill du ta paus från ditt äventyr och hjälpa mig ut i köket? Ja, det vill jag. Jag vill hjälpa till. Okej, får se vad som behövs. Oh, vad lagar du för något? Jo, eftersom Madelina kommer hit och äter middag med oss ikväll. Ja! Ja! Hur som helst, så fick jag lust att göra något nytt till efterrätt. Det heter bananslurp. Bananslurp? Vad är det? Jo, jag la bananer i frysen förut. Vad kalla! De är djupfrysta. Och nu ska vi lägga dem i mixen. Här, sätter på locket. Och sen kan vi trycka på startknappen tillsammans. Okej, beredd. Och stopp! De ser inte ett duggljud som bananer längre. Nej. Nu är det bananslurp. Har du lust att smaka och säga om det är gott? Smaka? Men tänk om jag inte gillar det? Tja, du provade ju en ny lek idag. Kan du inte prova en ny smak också? Man måste smaka på något och se om det är gott. För ibland kan det vara supermumsigt. Man måste smaka på något för att se om det är gott. Okej, jag smakar. Och ser om bananslurp smakar gott. Så ska det låta. Daniel, vi kan provsmaka tillsammans. Redo? Smältande. Banansmakande. Och kallt. Och sött. Och det smakar nästan som... ja, bananglas! Jag gillar bananslurp! Vad bra! Jag gillar det också. Och så är jag så glad att du smakar det på någonting nytt också. Jag med! Bananslurp är gott! Verkligen! Det blir perfekt som dessert när vi har ätit grönsaksspagetti till middag. Grönsaksspagetti? Vad är det? Vill du titta? Ja! Här är spagettin. Och de här grönsakerna häller man ovanpå spagettin. Och då blir det grönsaksspagetti. Jag har aldrig ätit grönsaksspagetti förut, vet du. Jag vet. Du får smaka på något nytt igen.